Tjena allihopa. Välkommen tillbaka till en ny nattvideo. Säsong 2. Ja, nu är nattvideo tillbaka igen. Säsong 2. Det var ingen som önskade nattvideos igen. Nej, men jag bestämmer att jag gör det själv nu. Ja, jag ska bara säga i den här nattvideon. Vill jag bara säga. Om några timmar ska vi till Tingsryd. Vi kommer åka buss dit. Ja. Och det kommer inte ta så lång tid. Nej, vi ska vara till Tingsryd. Jag kanske ska göra en video därifrån. Jag vet inte, men vi får se. Ja, säsong 2 av nattvideos. Jag har väntat lite på det här. Jag har inte tänkt så mycket på det, men nu har jag väntat på det. Senaste timmen har jag väntat på att göra nattvideos. Det är väldigt speciellt, ja. Nu blir det i alla fall nattvideos säsong 2. Nice. Och, då har inte jag mycket att säga för nattvideos säsong 2. Bara förutom att vi ska till Tingsryd och det. Ja, inatt information. Det blir då nattvideo, säsong 2, avsnitt 1. Det blir nog inte nya 40 avsnitt, det blir nog 20 nya avsnitt istället. Yes, det är enklast. Ja, jag måste få tacka för er som tittar på denna första nattvideon i säsong 2. Säger jag gilla och kommentera, prenumerera, sätt på ringklar och dela som ni alla säger. Ni måste lägga på, så vi hörs. Hej hej, god natt, hej då.